Det började 2017 när vi var i Chile första gången och hade olika workshops och träffade massor med artister. Sen gick det massor med år. Vi hade en plan så att vi skulle återvända dit och börja jobba med artisterna där. Det fanns så mycket talang där. Vi åkte tåg och så såg vi människor uppträda. Och vi kände så här, de här människorna borde vara signade, de borde ha skivkontrakt. Vi kände att vi behövde göra någonting, ta vara på den talangen som fanns. Jobba ungefär som vi gör i Sverige. Vi har alltid liksom dragit, vi tar det nästa år och sen blir det aldrig av. 2002 så var det någon som sa, men ni kan få det här stödet från konstnärsnämnden. 2 månader innan vi skulle göra resan så sa de, ni har fått det. När jag fick svaret så satte jag igång direkt, jag avbokade allting i studion. Vi hade 2 månader på oss egentligen att förbereda oss och då skulle vi finslipa musiken och allting, få koll på vilka artister som fanns där. Och för att kunna göra allt det här då behövde vi hjälp och då kontaktade vi självklart Rodde Bernal. Jag fick ju ett samtal av Salla, så bara se att Salla ringer. Jag bara, fan vill Salla? Så sa han bara, jag vill ta ett möte med dig och Masse. Vad ska du med till Chile? Vi har tänkt åka ner till Chile. Och innan han förklarade mer så sa jag ja. Men först måste vi fråga hemma då. Själva idén de hade med att åka ner dit och liksom med det här med Salazar Brothers, det var ju helt perfekt. Fram tills vi satt i flygplanet så satt jag och gjorde beats. Bara för att liksom försäkra mig med så mycket beats som möjligt. Bonita tu maleta, Rodde. Bonita. Jag minns att Rodde sa, men vi kör sessions direkt när vi kommer fram. Och när vi kom dit så var det knas. Första det var lite problem med ljudet. Det var inte riktigt så här som vi hade tänkt oss. Det började bli stressigt. Vi såg att Masse började svettas där. Han kollade och samtidigt tyckte vi också så att det är deras jobb. Och samtidigt hade ju den första artisten kommit. Calle Latina hade kommit. De pronto si tenéis algo, no sé, por ejemplo lo que tiráis delante estaba sabroso, me gustó. Yeah. Pero también podría ser algo como más funky. Och vi bestämde oss att medan de här andra höll på med ljudet så skulle han få lyssna på beatsen. Eller hur? Och så valde han en låt, skrev text medan Master i bakgrunden var jättestressad över att det inte gick att spela in. Och sen gubben krälade liksom under bordet. Cuando escuché la pista, grabamos todo lo que la inspiración que te da. Y ahí seguramente vamos a encontrar una melodía buena. Me gusta. Tú le avisas a él si querés autotune. Ya. No, tranqui. Porque a veces a algunos les gusta porque salen a veces como otros inflexiones. Tonos que, claro, que no, en realidad no iban a cantar, pero salió otra cuestión así que le gusta, que puede sonar bien. Ok. Vamos a salir adelante, porque nuestros sueños son gigantes. La experiencia siempre manda, familia, hay que aprender. La sabiduría no está de gratis. No, pero a eso venimos nosotros también, a aprender aquí también. Pues lento, me llevo. Sen kom ju Forrest också. Nej, men det där var ju också en annan stressmoment för mig för att jag visste att vi skulle spela in med Forrest och han har ju en speciell stil. Jag gjorde typ 5 sådana där beats bara för att jag visste att vi skulle spela in med den här killen. Och jag var inte så här helt säker om han skulle gilla dem för att jag tror jag till och med gick ut från rummet för jag var det var jag som visade. Det var jag som fick visa dem. Men jag tror han blev hookad ändå på en av dem och det blev värsta låten. Digamos, si la pista es dura, entonces es importante que tenga buena melodía, que sea media comercial, la parte que va a ser el coro y eso. Es la forma en la que hago yo, como que me pongo yo con el micrófono, audífono y... Ya, y después le escribí la letra, eso después, claro. Bebé, no te pusiste mía, perdiste como en la guerra. Mikey dök upp med sina 2 kompisar. Ena killen var hans manager och sen var det några tjejer som var med dem. Och sen körde vi liksom, spelade upp beatsen för dem. Han fångades liksom av olika typer av produktioner. Jag tror det var den här franska stilen och drill. Det fastnade han för direkt. Démosle. Estamos del estadio, andamos maldito porque ahora coroné. Esperé mi momento, perseveré y no perdí la fe. Sí.
Mike var duktig, han hade en bra refräng och deras reaktion, alltså speciellt Chucky där, som han blev skitglad, kramade honom och grattade Mikey att han hade gjort en låt liksom. Ja, det gick ganska snabbt och det gick smidigt, det kändes bra. Bra låt liksom. Det viktigaste är alltid att man är nöjd liksom med det man håller på och jobbar, och det kändes bra liksom för mig också. Alla kände okej, det här är en singel liksom, att alla var skitglada och nöjda. Duro, mami, quiere que le meta, nadie saca ataque de la combi completa. Bueno, mami, muero te checa, te lo voy a poner toda la gente en los paletas. Sen kom Chucky och spelade in. Sen precis när det mesta satt refrängen och någon vers och hit och dit, så är vi inne i rummet och ska lyssna på den högt. Och då spelar vi upp låten, deras reaktion, alltså speciellt Chucky där, som han blev skitglad. De visade armarna för varandra, att de fick gåshud. Så här. Det kändes som att man mindes lite från tillbaks när vi höll på med Redline här i Sverige för länge sedan. Den sammanhållningen som fanns där, det är liksom, det kändes bra. Ja, när någon kunde gå in och lägga, och sen kanske man höll på att jobba med en grupp och sen kommer någon annan artist och sen testade den personen att sjunga en refräng. Ja, det kändes bra att vara inne i den miljön igen liksom, och hittat den.